Här ser vi en lång matta gjord av gamla jeansbyxor. Och så kan man se de gamla sömmarna här i form av små rosetter. Så har vi långa blå fransar. Och den ska symbolisera vatten i rörelse, kan man tänka sig. Det här ljusa stråken ger en känsla av speglingar i vattnet. Så har vi mormor, som är en akvarellmålning. Man får en känsla av värme och närhet. Och den är gjord i olika lager för att prova på nyanser, hur man kan jobba med lager i akvarell. Och här har vi världsdelsväven som börjar i guld och glimmer, och så får vi lite moln, himmel, och sen så kommer ryastruktur. Det är verkligen så här platt mot ulligt, luddigt. Och sen glesare, vi ser botten av väven, varpen. Och sen så kommer de här riktigt tjocka materialen, rep, så man får riktig mums-mums-känsla. Och sen är det färg med glitter i och lite papperssnöre i vitt högst upp.